Hej alla barn och unga i Skara! Jag heter Emma. Och jag heter Annika. Och vi jobbar på biblioteket i Skara. Nu är äntligen dags att presentera vinnarna i Bokrösten 2020. Vilka böcker gillar ni i Skara mest att läsa? Det ska vi strax få veta. Innan vi berättar vilka vinnarna i de olika kategorierna i Bokrösten är, så ska vi också avslöja vilken skola som har lämnat in flest röster i Bokrösten i år. Och för det engagemanget så kommer de att få ett fint bokpaket av oss. Och den skolan är... Arlandaskolan! I kategorin bilderböcker. Boken som inte ville bli läst av David Sundin. I kategorin kapitelböcker lågstadiet har vi Nelly Rapp och Anden i flaskan av Martin Widmark och Kristina Almner. I kategorin kapitelböcker mellanstadiet har vi två vinnare av samma författare. Det är Dödens Tivoli och Pärlor av glas av Camilla Lagerqvist. Och här kommer en hälsning från författaren. Hej, jag vill bara tacka alla er som har röstat på mina böcker. Jag blev jätteglad att få höra att både Pärlor av glas och Dödens Tivoli hamnar på första plats. Och sen Amerika-äventyret på andra plats. Tusen tack alla ni som har röstat. I kategorin serier har vi andra delen i serien Norrsken, Vikingarna och oraklet av Malin Falk. Och den sista kategorin, faktaböcker, har vi Stopp min kropp av Henrik Backberg. Tre av er som varit med och röstat vinner presentkort på Ugglans bokhandel här i Skara. Och många fler kommer vinna fina bokpriser. Håll utkik i din brevlåda. Återigen, stort tack till alla er som har varit med och röstat fram de bästa böckerna från 2020. Nästa år kör vi igen. Då röstar vi fram årets bästa böcker 2021. Så börja läsa redan nu. Vi ses!